Ja, jag har bjudit in Sverigedemokraternas tillfällige partiledare. Han är partiledare så länge Jimmy Åkesson är sjukskriven. Och det kom rubriker igen kring Sverigedemokraterna. Så här lät det i nyheterna här igår kväll. Enligt nyheternas källor handlar det hela om den så kallade järnrörsskandalen som ledde till att Sverigedemokraternas tidigare ekonomisk-politiska talesperson Erik Almqvist fick gå. Men Almqvist krävde uppemot 4 miljoner kronor i ersättning för att lämna riksdagen och partiet. Pengar som ska ha utbetalats från Sverigedemokraternas bolag Samtid och Framtid. Alltså det bolag där Kinnunen är firmatecknare. TV4-nyheterna kunde redan i somras avslöja att Samtid och Framtid bestraffats av Skatteverket med ett skattetillägg på 182 000 kronor efter att felaktigt ha redovisat 0 kronor i omsättning när den i själva verket var 3,6 miljoner kronor. Så stora fel anmäls till Ekobrottsmyndigheten, vilket nu har skett. Ja, välkommen hit. Tack så mycket. Mattias Karlsson. Återigen en rubrik skulle man nästan kunna säga, men om du kommenterar den här, ett grovt skattebrott, det högsta straffet för det är 6 år. Vad har du att säga för kommentar till det här? Det låter ju väldigt hemskt och väldigt dramatiskt, men tittar man lite närmare på vad, det som jag har förstått att man faktiskt utreder här, så handlar det i grunden om en momsinbetalning som kom någon vecka för sent. Och att man då i ett sammanhang har lämnat en felaktig uppgift baserat på att vi hade en ekonomisk konsult som inte vidareförde information till styrelsen på rätt sätt eller i rätt tid. Så mycket mer dramatiskt än så är det egentligen inte. Och så har man då fått ett skattepålägg på grund av det. Och sen så, som man säger i inslaget här, så går det automatiskt då vidare till Ekobrottsmyndigheten. Mm. Och det är väl i grunden bra att samtidigt myndigheterna utreder. Det är Matti Kinnunen som är, också sitter i som Riksbanks ledamot. Och han har valt att ta time-out där så länge. Det är ett förtroendeuppdrag att sitta i riksdagen och så vidare. Det låter nästan som du tonar ner det, men tycker du inte viktigt att det här tas upp och att det här går igenom ordentligt? Jag tycker det är jätteviktigt att myndigheterna agerar alltid när det finns misstanke om att någonting har gått fel till och om man misstänker att skattemedel hanteras på ett felaktigt sätt och så. Så det tycker jag är bra att man utreder det. Det lät nästan som du tonade ner det här att det hade varit en vecka försenat. Ja, men det är så det är. Alltså, jag tror att många vanliga tittare och medborgare när man hör de här anklagelserna om skattebrott och bokföringsbrott så tror man att människor har fifflat och medvetet försökt undanhålla pengar eller sko sig själva. Så, men det handlar inte alls om det. Martin har inte på något sätt försökt tillskansa sig pengar som man inte har rätt till. Det är inte så att några skattepengar har försvunnit eller försökt undanhållas, utan man har gjort ett fel och sen när det felet upptäcktes så rättade man till det, men då var det för sent. För att den här lagstiftningen är lite speciell på det sättet att man behöver inte ha ett ont uppsåt, det behöver inte finnas något offer i någon mening, utan det räcker med att man har gjort ett fel, ett ärligt misstag, så rubriceras det ändå som en brottsmisstanke. Du, enligt våra källor här på TV4 eller nyheternas källor så skulle det ha ett samband med järnrörsskandalen. Känner du till någonting om det, de här 4 miljonerna som ska ha betalats ut? Nu har inte kommit några åtalspunkter, utan när man tittar bara på det här, som jag har förstått det, så handlar det framförallt om den här försenade momsinbetalningen som hade att göra med den ekonomiska konsulten och så. Du kände inte till någonting av det här? Jag kände till det här försenade momsinbetalningen. Jag fick som sagt ett skattepålägg, och det här är en direkt följd av att när det handlar om så stora summor så kopplas Ekobrottsmyndigheten automatiskt in. Men som sagt, det finns ingen moraliskt felaktighet begången. Därför så är mitt förtroende för Martin Kinnunen är fortfarande intakt. Mm. När det gäller det här med Erik så är det ju så att det är inte någon betalning för att han lämnade riksdagen. Utan Erik hade jobbat i 2 år med att försöka bygga upp en medieverksamhet som skulle ha en socialkonservativ prägel. Och då skaffade sig en massa erfarenheter, nätverk, byggt upp databaser och gjort andra saker. Och vi riskerade att förlora allt det där när Erik lämnade riksdagen, och det ville vi inte. Därför anlitade vi ett konsultbolag som Erik delvis är delägare i för att bygga upp den här verksamheten. Det har man också gjort. Nu har vi en nättidning med nästan 1 miljon besökare, unika besökare, och en verksamhet som utvecklas hela tiden. Vi lämnar det så länge. Det är som sagt under utredning och han är misstänkt. Så att, vi väntar och ser vad som kommer fram där. Du, jag ska visa dig några andra bilder. Det här inträffade i Paris där Zlatan har blivit vaxdocka.
Så här ser han ut, Zlatan Ibrahimovic, som nu alltså har blivit vaxdocka på Grevin-museet i Paris. Och igår avtäcktes kopian av den 33-årige fotbollsstjärnan. Det har tagit ett år att göra. Han sa själv att vad är nästa steg, fick han frågan. Kanske att jag kan stå istället för Eiffeltornet, så det är ingen fel på hans självförtroende. Som första svensk så blev han vaxdocka. Vad tänker du? Det är välförtjänt. Han är en fantastisk fotbollsspelare. Mm. Har gjort många bra insatser både för sitt lag och för landslaget. Mm. Är han svensk i dina ögon? Ja, han skriver ju själv i sina memoarer att han numera ser sig som svensk. För inte särskilt många år sedan så gjorde han inte det. Och det är det som är det viktigaste för mig och för partiet. Är det viktigaste hur man ser på sig själv? Ja, vad man inte själv hur har för... du ser på honom? Nej, vad man har för identitet själv. Vilket land man känner att man tillhör, vilket kultur man känner att man tillhör och vilket land man är lojal mot. Mm. Du sa i ett uttalande, vi kan lyssna på det, det är några år sedan. Jag ska höra om du har ändrat uppfattning. Så här sa du då med anledning av om Zlatan är svensk eller inte. Jag uppfattar inte honom som det på det sätt han tänker och agerar och talar. Han har en attityd som på många sätt inte känns särskilt typiskt svensk. Han har ett kroppsspråk och ett språk i allmänhet som jag inte uppfattar som direkt som svensk. Mm. Där säger du att hans sätt att tala, hans kroppsspråk uppfattar inte du som svensk. Nyss sa du att det viktigaste var hur han ser på sig själv. Ja, precis. Och det sa jag också inför den här intervjun där jag fick den här direkta frågan. Och med utgångspunkt i de skrivelser vi hade i principprogrammet då, om jag såg Henke Larsson som svensk, då svarade jag omedelbart ja på den frågan. Mycket mer svensk än Zlatan, sa du väl, om jag minns rätt? Jag fick frågan om jag uppfattade honom som typisk svensk, och det sa jag att jag gjorde. Och sen fick jag då frågan om Zlatan och sa att egentligen så är det svårt att besvara, för jag vet inte vad Zlatan själv, hur han ser på det. Och det är alltid det viktigaste vad individen säger. Men om jag själv skulle utifrån, utan att veta någonting om det, beskriva hur jag personligen uppfattar det. Partiet uttalar sig ju inte om enskilda individers svenskhet överhuvudtaget. Så gav jag då det här utlåtandet. Fast han är ju intressant, för det blir ju också en symbol svensk på många sätt. Och det är nu som han är ju svensk när han står som vaxdocka och så vidare. Och då tänker jag, det jag vill komma till är ju er ideologi. För ni pratar väldigt mycket om värdekonservatism. Ni pratar om vad det svenska är. Om man läser ert kulturprogram så är det väldigt mycket som radas upp vad som är att vara svensk. Om du skulle själv säga några saker så att man förstår bättre vad ni menar. Vad är att vara svensk? Alltså det allra viktigaste är, som jag sa, hur man själv uppfattar sig. Huruvida man känner lojalitet mot Sverige eller inte och så. Och i Zlatans memoarer så skriver han ju då att han för 10 år sedan så såg han sig inte som svensk. Under sin uppväxt så såg han sig inte som svensk egentligen vid något tillfälle. Utan det är först nu när han har träffat sin svenska fru och kommit in i den kontexten som han har börjat mer och mer och få starka känslor för Sverige och uppfatta sig själv som svensk. När jag svarade på frågan om Henke Larsson så pekar jag på lite olika saker som att han betonar väldigt mycket det här med att vara en lagspelare. Han betonar det här med ödmjukhet, att inte förhäva sig själv och sådär, som är ganska typiska svenska egenskaper. Han pratar svenska med skånsk dialekt. Och det är ju några saker som är viktiga. Någonstans attityder, värderingar, språket. När man läser partiprogrammet så hittar jag en liten bild. Det är en sån här två små blonda barn som håller varandra i handen och sen en röd sommarstuga. Är utseendet viktigt när det gäller att vara svensk i dina ögon? Nej, det spelar ingen roll alls. Och det är också därför som jag sa att jag, utan att tveka, sa att jag uppfattar Henke Larsson som typisk svensk. Jo, men det Henke Larsson har du nämnt, men du säger med Zlatan, han går på ett sätt som inte är svenskt och han talar inte svenskt. Då är det ju utseendet eller den person han utifrån är. Det är inte utseende, men givetvis är det så att kroppsspråk varierar mellan olika kulturer. Och tittar man på den forskning som finns på området så talar det mycket för att svenskan har ett ganska återhållsamt kroppsspråk i förhållande till de flesta andra kulturer. Inte minst medelhavskulturer och kulturer i Afrika och Mellanöstern. För om man drar lite, om man försöker borra djupare här så tänker jag så här att de flesta partier pratar om integration. Ni pratar om assimilation. Skillnaden är att så många som möjligt ska bli precis nu, som du beskriver, lika varandra.
Skulle man kunna säga det? Det är inte egentligen det viktigaste. Det viktigaste är att så många som möjligt känner samhörighet med varandra och känner en tillhörighet och en hemkänsla i Sverige. Integration handlar ju framförallt om jobb och utbildning, och det är väldigt viktigt. Och det är också ett steg på vägen mot assimilation och den här tillhörigheten och samkänslan. Men hur får man människor, om vi nu tar, för du tog ju själv upp det, att röra sig på ett visst sätt. Ska man börja röra sig på ett visst sätt bara för att man ska bo i Sverige och betraktas som svensk? Som politiskt parti så har vi inga såna idéer om att vi ska tvinga någon att bete sig på ett visst sätt eller tala på ett visst sätt eller sånt. Men det är en del i ett mer filosofiskt resonemang om vad är svenskhet. Det är så väldigt mycket. Men det är ju viktigt, för det ligger ju till grund för den ideologi som du företräder. Exakt. Och vi tänker inte på något sätt tvinga någon att bete sig på ett visst sätt eller straffa någon som inte beter sig på ett visst sätt, utan vi vill bara framhålla den klassiska svenskheten som någonting positivt. Men någonting som är ju värdefullt. Ja. För att det är ändå den enda platsen på jorden där den svenska kulturen existerar är ju här, och vi är ett väldigt litet folk i det internationellt perspektiv sett. Men hur ska du få människor dit? För att du är ändå politiker med en ideologi där man vill att den politiska tanken ska följas av handling. Hur ska du få människor att bli på det här sättet som du beskriver? Jag tror att det är viktigt att man i olika sammanhang inom kulturpolitiken till exempel stödjer verksamheter och föreningar och sånt som lyfter fram det svenska kulturarvet och det klassiskt svenska kulturen i olika avseenden. Att man i skolan får lära sig om svensk historia och även positiva delar av svensk historia. Det har varit väldigt mycket saker som vi ska skämmas över och sånt som är negativt och så, men att man också tydligare lyfter fram positiva egenskaper. Skulle du vilja se historien? Att man rensar ut böcker i biblioteken så att det blir mer den typen av litteratur till exempel som du talar om, som är de här svenska gamla värdena? Nej, det vill jag absolut inte. Till skillnad från många av mina meningsmotståndare så menar jag att alla åsikter måste få komma fram, alla perspektiv måste få komma fram. Jag skulle snarare då vilja tillföra nya böcker kanske som tydligare avseende pekar på sånt som vi kan vara stolta över och som är bra med Sverige och den svenska historien. När ni skriver i programmet så radar ni upp en rad ord. Religion är en del. Då tänker jag också hur du tänker där. Det bor väldigt många människor idag i Sverige med olika typer av religioner. Ska de få använda sig av sin religion? Ska de muslimer, judar till exempel? Ja, vi är tydligt för religionsfrihet. Har du säkert också läst om och läst musikprogrammet. Sen är ju Sverige i grunden ett land som är byggt på kristendomen i en kulturell mening. Och vad betyder det då? Att det är värdena som... Jag tycker att staten ska vara sekulär, men att vi måste också i en kulturell mening bejaka det faktum att vi har växt fram som en stat och som en nation baserad på kristendomen, och att vi ska inte behöva skämmas för att fira religiösa eller traditioner med religiös bakgrund, som påsk, att vi får fira, sjunga när blomstiden kommer i kyrkan och fira skolor i kyrkan, att man får berätta om julens kristna bakgrund i skolan och sådana saker som har varit väldigt kontroversiella under de senaste åren. Ska man också få ta upp andra religioner i skolundervisningen? Det är väldigt viktigt att man läser om andra religioner. Sen tycker jag att just den kulturella delen som har med kristendomen att göra bör ha en särställning i Sverige, eftersom vi är ett land med en tusenårig kristen historia. Är det just de här exemplen som du nämner, hur det ser ut i skolan och så vidare? Ja. Är det på andra sätt som du också vill att människor ska bli mer assimilerade, det vill säga det du beskriver som svenskt? Ja, jag tror alltså, som sagt, det viktigaste är att man får en ökad kännedom om den svenska kulturen, om den svenska historien, och att vi ger upp lite med det här med att vi ska skämmas och vi ska peka på det negativa och vi ska prata illa om oss själva hela tiden. I någonstans läste jag att du sa att jag äter pizza. Ja, det är klart det gör. Mm. För det var någon som trodde att du går så långt så att du liksom vill rensa bort allt som inte är genuint gammalt. Så det säger ju egentligen mer om den personen än om mig. Men det här är ju kontroversiellt, att i ett mångkulturellt samhälle försöka få alla att gå åt samma håll. Att vi inte tillåter den här mångkulturella paletten som ju många tycker om idag. Alltså det är ett svårt ord, det här mångkultur och mångkulturalism. För mig är det två saker. Alltså Sverige har i någon mening alltid varit mångkulturellt i bemärkelsen att det har alltid bott människor i Sverige som inte har sett sig själva som svenska. Vi har alltid haft kulturella inslag från andra länder. En del har vi tagit till oss av, en del har vi förkastat genom historiens gång. Den typen av mångkultur är inte Sverigedemokraterna emot heller. Det är inte så att man vill liksom förbjuda vissa maträtter eller dans eller något som ibland
förs fram. Det vi har idag är ju mångkulturalism som är en politisk ideologi där tesen är att statens, det är bra för samhället att vi har så mycket olika identiteter som möjligt och de ska vara så starka som möjligt. Och då går staten in med skattemedel och finansierar olika invandrargrupper på olika sätt för att de ska behålla sina ursprungliga språk, identiteter, kulturer, religioner och så vidare. Det ser vi ingen mening med därför att nästan all empiri och all forskning tyder på att det är inte jättebra för ett samhälle om man får för stora skillnader mellan befolkningen. Men så ni vill ta bort värderingar, identitet och sånt. Hemspråksundervisning är en av de saker som ni vill ta bort. Till exempel. Jag tycker det är väldigt konstigt att man säger till ett barn redan i förskolan att nu Ahmed så ska du följa med mig och lära dig om ditt språk och dina traditioner, medan de svenska barnen ska gå och leka eller göra någonting annat. Då ger man inte det barnet en möjlighet att själv bestämma vilken identitet man har, utan då sätter ju staten en stämpel på det här barnet redan i tidig ålder. Och det tycker inte jag tror inte det är bra. Eller också är det tvärtom, att det här barnet kanske behöver sin modersmål och sin identitet för att veta vem hon eller han är. Jag tror att det är viktigare faktiskt att känna en samhörighet med de människor som bor i det här landet och den kultur och den tradition som vi har i Sverige om man ska leva sitt liv i Sverige och få barn här och stanna här resten av sitt liv. Jag undrar också vad som har format dig ideologiskt. För ofta finns det ju saker i ens liv som gör att man väljer en ideologi framför en annan. Du växte upp i närheten av Växjö i ett litet samhälle. Eller växte upp inne i Växjö? Nej, Rottne är ett litet samhälle på landsbygden. Där du fortfarande bor kvar? Nej, jag bor ett par mil därifrån, på riktiga landsbygden. Hände det någonting i din uppväxt som gjorde att du blev den du blev ideologiskt? Alltså det viktigaste är nog att jag upplever mig att jag för fram egentligen de grundvärderingarna som många av mina äldre släktingar hade. Alltså jag ser mig själv som socialkonservativ. Och det var nog också de, min mormor och morfar till exempel, som jag har väldigt stor respekt för och umgicks mycket med när jag var liten. De var socialdemokrater, har alltid varit, och stod väl till vänster när det gällde vissa fördelningsfrågor och arbetsrätt och sådana här saker. Morfar var industriarbetare och sådär. Samtidigt så var de ju konservativa när det gällde värdefrågor. Vad hände då när det kommer krigsflyktingar från Bosnien? För det var under den tiden du växte upp. Ja, senare när jag började gymnasiet i Växjö, under hela min uppväxt egentligen, så mitt samhälle där jag växte upp och så var ju väldigt kulturellt likartat på många sätt. Det var ganska självklart att man firade svenska traditioner och högtider och alla talade svenska och sådär. Sedan så började jag gymnasiet i Växjö och då, under den tiden så hade Växjö en väldigt stor inströmning av flyktingar från olika delar av världen. Och då upplevde jag att det var kulturkrockar, det uppstod konflikter och så. De var negativa för dig? De var negativa för mig personligen. Du hittade inga vänner, du hittade inga band som knöts där bland de människorna och det? Jo, jag har flera vänner med utländsk bakgrund, men det fick mig ändå att börja fundera över det här med att det faktiskt kultur påverkar hur vi tänker, vilka lojaliteter vi har. Och det är lätt att det uppstår motsättningar och konflikter i ett mångkulturellt samhälle som om så att säga, det här inflödet av nyanlända är så stort så att samhället inte riktigt klarar av det. Men du ser ingen tillgång i mångkultur, att vi lever i både i en värld och i ett samhälle nu där det här är en tillgång snarare, att vi har många olika influenser. Det andra kan ju lätt bli instängt skulle man ju kunna säga. Ja. Alltså, det är klart att det kan bli så om man säger att vi inte skulle ha några kulturella impulser överhuvudtaget, ingen invandring överhuvudtaget. Det är klart att vi ska ha det. Det är klart att vi ska vara öppna för nya maträtter om vi tycker det är trevligt eller för ny teknik eller också för såklart om det kommer människor med spjutspetskompetens som kommer hit och hjälper oss att utveckla vår industri och sådana saker. Men en helt oreglerad invandring av människor som inte vet hur vi ska integrera, som i vissa fall har värderingssystem som ligger extremt långt ifrån det svenska, det tror jag inte är det bästa för samhället. Och då gäller ju naturligtvis spjutspetskompetens, välkomnar du flyktingar, barn som kommer hit, föräldralösa. Hur ser du på det? Alltså, när det gäller flyktingpolitiken så tror jag att då måste man ha ett helhetsperspektiv. Man måste fråga sig vad är grundsyftet med att vi har en flyktingpolitik och att vi lägger mycket skattemedel på detta. Och det är såklart att hjälpa så många människor som möjligt av de som har det allra värst i världen. Och då är det ett brinnande krig om vi tänker oss Syrien nu till exempel, ja, som människor flyr från. Och då är det så, och det kommer alltid vara så, att den absoluta merparten kommer att fly till närområdet. För de allra flesta kommer inte ha de resurser som krävs för att ta sig hela vägen till Sverige.
Och frågan är då, ska vi lägga hundratusentals kronor på att hjälpa de enskilda individer som har råd att ta sig till Sverige? Eller ska vi lägga kanske 100 kronor per flykting så att alla får rätt till utbildning, tak över huvudet, medicin och mat för dagen? Jag tycker att det är rimligt att hjälpa så många som möjligt. Ditt parti har ju ibland kopplats ihop med en mörk bakgrund, nazismen, att det finns sådana rötter. Hur hanterar du det? Du var själv på den stora minneshögtiden när det gäller förintelsen. Ja, alltså, det så tycker jag att man kan nyansera det lite, så att ideologiskt sett så har Sverigedemokraterna aldrig haft några sådana rötter. Däremot så går det inte förneka att det har funnits enskilda individer i partiets historia som har haft sådana kopplingar. Är de besvärande för dig? Det är klart att det är obehagligt att överhuvudtaget bli ihopkopplad med det och ens veta att det har funnits personer som har haft den typen av åsikter i samma parti. Eller som jag. Eller att det är folk som har den... Men jag gick då i grundskolan, många av de här fallen som ofta lyfts fram förekom. Mm. Och det jag har gjort är att det varit väldigt tydligt under hela mitt engagemang och Jimmy Åkesson också, med att det ska inte finnas någon som helst tolerans för den typen av värderingar i vårt parti. Har man åsikter som inte är demokratiska, har man rasistiska värderingar på olika sätt och dömer ut människor på basis av deras gener och andra saker, då ska man ut i vårt parti. Då har man ingenting här att göra. Mm. Vad är din dröm, din vision om Sverige? Hur ser den ut? Jag vill ha ett modernt Sverige som håller ihop, där vi känner gemenskap med varandra, där vi är stolta över vår historia och vår kultur som är unik i världen. Samtidigt som vi fortsätter utvecklas som välfärdsnation och som tekniknation och industrination. Och sen har du sagt ibland att när man kommer på gatan så ska man känna igen sig i den man möter. Är det viktigt? Inte nödvändigtvis den man möter, men man ska känna sig hemma i det samhälle där man bor. Okej. Okay. Tack så mycket Mattias Karlsson för att du kom hit. Jag vet att du inte vill vara partiledare och det här har du tagit därför att du känner dig tvingad. Men man vet inte hur länge du kommer att vara det heller, eller hur? Nej, det stämmer. Det är lite speciellt. Det kanske kommer en bortre gräns, men just nu vet ni inte när Jimmy Åkesson kommer tillbaka. Nej, vi får se. Jag hoppas att det blir så snart som möjligt. Mm. Tack ska du ha. Tack själv.